Ja, man kan väl säga att min trädgård ser ut precis som jag lämnade den för några månader sedan, eller på att säga. Det är inte riktigt månader sedan, men väl några veckor sedan jag slutade liksom att fysiskt jobba här ute i de större områdena. Och jag har småpysslat lite grann ute i min trädgård. Men nu när det är december så är det inte särskilt liksom attraktivt att gå ut och göra de långa arbetspassen. Så nu gör jag andra saker. Jag heter Sara Bäckmo och det här är Skillnadens trädgård i Småland. Hi everyone and welcome to my vegetable garden. My name is Sarah and if you want to continue watching this video and understand a bit of what I'm saying, please activate the subtitle function to follow in a language that you understand. Ja, idag har jag ingenting med mig, inga redskap, inga fröer annat än de som är utspridda i fickorna. Jag har tänkt att dagens video ska vara en liten peppig brygga in till nästa år. Det är ju så vanligt att jag liksom gör någonting och visar rent handgripligen hur saker och ting går till eller så. Men den här videon vill jag göra på ett annat sätt. Också utifrån att det den senaste tiden har kommenterats en del i mina sociala medier. Utifrån det som jag har visat från min trädgård och som av en del som följer landar på ett sätt där det kommer ut en liten tvekan om man klarar av att göra något liknande själv. Det ser ut att vara väldigt mycket jobb. Fixar man det när man har familj? Fixar man det när man har jobb? Och så vidare och så vidare. Och jag tycker mig ha så bra svar på de där frågorna. Så jag vill gärna dela några liksom, vad ska man säga, mentala pusselbitar för odlingen. För det är inte allt när det gäller odling som sitter i händerna. Det är jättemycket som sitter i huvudet, att hitta liksom ett bra mindset för att kunna odla och göra det till en stor och viktig och hälsosam del av livet. Så det är dagens tema. Och för att göra det så går vi bort i min nya del av köksträdgården. Den här delen är ju i vila nu och det är ett av mina projekt som jag snart ska börja ta tag i, nämligen att börja vinterså på de här platserna. Så hela den här ytan ska förvandlas till ett tidigt skafferi där jag ska kunna skörda blad redan i, låt säga början av mars eller så har jag tänkt mig. Det beror lite grann på hur vintern blir. Och ska jag klara det så gäller det verkligen att ha en bra plan och ett bra huvud med, inte bara kunskaper utan också liksom bra erfarenheter och strukturer för hur jag vill odla. Jag började odla den här delen av min köksträdgård i april i år. Då var hela den här ytan alldeles igenvuxen. Det var bedrövligt. Det var skämsigt om man säger så. Och jag visste att jag hade ett jättestort arbete framför mig och inte exakt helt hur det skulle bli när det var klart. Men man puttrade igång och ser var man landar liksom. Och det gjorde jag med besked. Och den här delen av köksträdgården, det här kvarteret, det har jag gjort samtidigt som jag har jobbat i princip heltid. Jag har varit ute och rest. Jag har en familj med 4 barn. Jag har ett äktenskap att ta hand om. Jag har 2 Newfoundlandshundar. Jag har en del vänner. Jag har lite fritidssysselsättningar utöver odlingen och såna saker. Så att det är ganska mycket att hålla koll på. Men jag har lyckats att göra det i alla fall. Och när jag började odla så trodde jag att liksom, odlingens framgång byggde på att göra en väldig massa saker liksom, vid ett och samma tillfälle. För det är lite grann så som det ofta kommuniceras ut i artiklar och i tv och i viss mån i böcker och så också. Att man har ett projekt som man ska sjösätta och sen så kickar man igång det projektet och sen man ser början som någon slags mediekonsument och sen är det färdigt. Men man ser väldigt sällan folk som lever i hela den där ofärdiga sörjan fram till dess att det är färdigt. Och när jag snabbt började odla då och liksom tog mig an hela den här stora
trädgården som skulle bli en köksträdgård på drygt 500 kvadratmeter, så upptäckte jag att så funkar det ju inte i verkligheten. Det är ju bara i overkligheten som människor börjar och blir färdiga liksom inom loppet av en överskådlig tid. Men för oss vanliga dödliga så är det ofta så att man puttrar igång ett projekt och det tar ganska lång tid att slutföra. Och det viktigaste är inte att avsätta 2 veckor, 2 månader, 2 år för ett projekt. Utan det viktigaste när det gäller odlingen är att hitta en form för att odla så att det funkar i vardagslivet lite grann hela tiden. Alltså att saker och ting ska puttra på snarare än att ha ett startdatum och ett slutdatum. Det är det viktigaste viktiga. Den andra typen av odling liksom där man blir väldigt klar hela tiden, den är för projekt som berättelser i sociala medier eller i tidningsreportage, eller du vet, man följer en att göra-lista till punkt och pricka. Men i livet så är det inte på det sättet. Så när jag visar min odling så är ju det på ett sätt en berättelse som ska passa i alla de här situationerna, som bok och som en Youtube-video och som blogginlägg och sådär. Men jag har också ända från början varit väldigt mån om att berättelsen om min trädgård ska just signalera livet. Och det ska passas in tillsammans med barn, med jobb, med årstider och med sjukdomar och allting sånt där. Och det mest framgångsrika då, det är att avsätta lite tid som upprepas alltså många gånger. Så hela den här köksträdgården går runt på många arbetspass som är korta. Och när jag läser då i sociala medier där folk kommenterar min egen odling eller i viss mån andras också med att det där hinner ingen vanlig människa eller det där är omöjligt och sådär, så tänker jag just att det där handlar kanske mest då den farhågan om den egna personen, den som är avsändaren, och att man kanske har ett annat mindset för saker som man vill ta sig an eller som man kanske skulle vilja göra men inte tror att man klarar av. Och att om man bara skulle vrida på det där lite grann så tror jag att det finns ganska stora förutsättningar för att faktiskt åstadkomma någonting. Den här köksträdgården, den levererar mat till min familj under hela året. Jag odlar drygt 500 kvadratmeter hemma. Jag har 3 växthus och sen har jag lite andra odlingar också. Och vi är självförsörjande på grönsaker under en väldigt stor del av året. Därmed så äter vi mer grönsaker skulle jag säga än gemene man. Vi äter mer hälsosamma grönsaker som är närproducerade, giftfria. Vi sparar väldigt mycket pengar på att odla den här platsen. Och alla de sakerna bidrar på något sätt till en ökad livskvalitet tillsammans med det där fina att just jag har det här som min hobby också, att kunna vara ute och göra saker och ting som får mig att må bra. Och det är ju en jättefin kombo. När det gäller det här med att spara pengar så är det ett tema som jag vet att det är väldigt många som är intresserade av. Och då vill jag särskilt tipsa om att den här boken som jag har skrivit om just det här området som jag sitter i nu. Boken heter Skillnadens 31 gröna dagar. Och i den så berättar jag om mitt projekt att odla 31 olika slags grönsaker i 31 pallkragar för att vara självförsörjande på grönsaker i 31 dagar. Och den boken finns att förköpa i min webbutik. Den kommer i butik i mars och vi skickar den i början av mars när vi får den från tryckeriet. Så om ni vill hänga på låset så köp gärna boken i förväg så vet vi hur många vi ska beställa. Och i den boken så har jag förutom att dokumentera hela arbetet här också gjort uträkningar på vad vår familj sparar genom att odla alla de här grönsakerna hemma. Alltså vad alla de här grönsakerna som jag har vägt varenda gram av skörden skulle kosta om vi skulle köpa dem i matbutiken. Och då, det är ingenting som jag vardagligdags gör i min odling liksom alla dagar om året. Men i just det här projektet så blev det väldigt tydligt och bra att kunna ha det lite grann som en ram. För jag tror att det säger någonting som ganska många kan relatera till också. Att okej, om man gör den här insatsen så kommer det här ut i andra änden. Ja, det lät ju lite konstigt. Det finns ju många ändar som saker kan komma ut i. Mat, men ja, ni fattar. Så det är väldigt, väldigt positivt. Och
För ett tag sedan så bad jag om input från några av Skillnadens medlemmar. Jag hade en liten sak som jag behövde lösa och bad om tips för en viss typ av innehåll. Och det är alltid jäkligt roligt att be om tips, för då får man så många idéer som man kanske inte hade tänkt på själv. Och några av mina närmsta följare då sa att Sara, en av de sakerna som vi förknippar dig och din odling med, det är det här just att göra någonting litet för sin trädgård varje dag. För det är ett av mina mantran. Att varje dag försöka göra någonting för trädgården, för min odling. Och det behöver inte vara liksom att jag ska gå ut och dra i någonting eller flytta någonting eller så någonting här ute varje dag. Det kan vara att tänka på en speciell sak, att sortera mina fröer inomhus eller att så någonting, ärtskott eller vad tusan som helst inne. Men någonting som liksom främjar det där gröna som finns i mitt hjärta och i trädgården. Och det håller jag ganska slaviskt på faktiskt, för då mår jag bra. Och fortsättningsvis så sa mina medlemmar att just det här med att göra någonting litet varje dag, det är ju det som bär din trädgård. Och att om du kunde göra en typ av innehåll för oss med inspiration för just det här, att göra någonting litet varje dag, kanske förslag på det, så skulle det vara till väldigt stor nytta och glädje för oss. Och det tänkte jag på just när jag såg de här kommentarerna nu senast i sociala medier som säger att det där klarar ingen vanlig människa av. Att jo, det går. Men man måste tänka på ett visst sätt. Och 2025 så kommer jag att göra ett innehåll som kretsar kring just det här. Alltså 365 kortistips på saker som man kan göra varje dag i sin trädgård eller för sin odling. Så att man kanske inte behöver tänka och hitta på de här grejerna själv, utan faktiskt bara greppa någonting från en lista och sätta igång. 365 små saker blir ju tillsammans en herrans massa grejer. Och det här innehållet, det kommer att vara tillgängligt för er som är medlemmar på Skillnadens och också för er som blir medlemmar under året. Så det här kommer att vara liksom en huvudtråd kan man säga i medlemsmaterialet 2025. Att försöka hålla varandra i handen och peppa varandra till att göra någonting litet i trädgården varje dag. För att se den stora helheten sen som växer fram. Och ni som inte vet så mycket om Skillnaden som vad jag gör när jag inte just är ute i trädgården, så driver jag ju ett företag som är kopplat till mina trädgårdsengagemang kan man säga. Och inom ramen för det gör jag ju den här videon, jag är aktiv i alla möjliga olika sociala medier, jag skriver böcker, jag håller föredrag och liknande. Och i det sammanhanget så är Skillnadens medlemskap en jättestor och viktig del. Både för de som är medlemmar men inte minst för mig. Därför att i medlemsgruppen så kan jag vara aktiv och vara kanske ännu lite mer av Sara. På ett lite mer personligt sätt än vad man kanske är ute i de större, mer redigerade varianterna av mitt arbete som syns. Så i det medlemskapet så ingår det att jag är ute i min trädgård. Jag gör jättemycket livesändningar i en sluten Facebookgrupp som vi har. Och där gör också andra odlare från hela Sverige livesändningar och uppdateringar. Så det är verkligen som en liten god odlarklubb där det är ett synnerligen fint och varmt klimat oss odlare emellan. Det är ju inte alltid som det är det i sociala medier annars faktiskt. Men just där så har vi lyckats att skapa den här liksom lite skyddade miljön som är väldigt fin att hänga i. Och varje år försöker vi ha ett tema som stöd lite grann för vår odling och saker som vi pratar om. Och faktum är, det kanske inte ni andra som följer som inte är medlemmar vet om, men hela den här nya boken, Skillnadens 31 gröna dagar, den grundar sig faktiskt i ett projekt som vi hade i medlemsgruppen som hette Gröna juni, där vi tillsammans odlade från januari, februari, mars, april, maj för att vara helt självförsörjande på grönsaker i juni. Så det projektet landade sen i en bok. Jättespännande, och det är så otroligt tacksamt att ha alla de här odlarvännerna. Alltså både som odlarvänner men också som ett kreativt bollplank. Så nästa år så har vi alltså ett tema som grundar sig lite grann i önskemål från odlarvänner och som jag tror att ganska många kommer att ha glädje och nytta av.
Så om du är sugen på att se mer av det här och tänker att men vad gött det skulle vara att hänga med Sara ute i, hon murvlar runt här och gräver och sår och grejer och förfasas över saker, gläds åt saker. Vi har ju en del minnesvärda grejer som man har gjort under åren. Varje vår så brukar jag gråta av glädje när jag skördar någonting riktigt gott och tidigt i min trädgård. Till exempel dill. Men så får du jättegärna hänga på och vara en av mina odlarvänner i det sammanhanget också. Medlemskapet kan man teckna som ett löpande medlemskap där man till exempel betalar via Swish eller att man lägger till sitt kort och så dras det då automatiskt varje månad. Men vi har också en variant där man kan välja att vara medlem 3 till 12 månader. Och ett tips är ju faktiskt att man kan ge bort ett medlemskap också. Så att om du har någon som du vet behöver lite extra uppmuntran och som tycker om att odla så kan det vara en fin sak att ge ett medlemskap på Skillnadens. Och som sagt, nästa år då så kommer det som en extra grej för alla som är medlemmar att vara fokus på de här sakerna som vi kan göra, små saker som vi kan göra varje dag med ett tydligt innehåll kring det också. Som exempel på de här grejerna så tänkte jag kunde nämna lite hur det var när jag var ny med min köksträdgård och började odla här. Det var 2011. Då hade vi 2 små barn och 2012 fick vi vår 3:e och 2016 fick vi vårt 4:e barn. Så det har liksom varit full rulle exakt hela tiden. Och för mig var det ju omöjligt då att odla på det där sättet att men nu ska jag vara fokuserad på det här och liksom bara göra det här på hela min fritid. För på min fritid så är jag i huvudsak mamma. Och då kan jag liksom inte avsätta all den där tiden som behövs för att göra ett projekt ordentligt från början till slut på något vis. Så ända från start har jag jobbat i de här liksom små enheterna som sen sammanfogas och blir till någonting större. Och då när jag var ny och började tänka i de banorna så vet jag att min mamma sa till mig att Sara, det här gäller ju inte bara den som är småbarnsförälder. Tänk på mig nu som börjar bli äldre och man kan inte ha samma uthållighet, man orkar inte lika mycket, man måste pausa. För mig är det där också jättebra att tänka på det viset. Och under åren nu som jag har liksom samlat en stor mängd odlarvänner så visar det sig att alla har liksom möjlighet att dels applicera det på sitt odlande men också nytta av det och glädje av det. Jag kan prata hur länge som helst om detta, jag ska inte göra det. Men en sak som jag finner väldigt bra med den modellen, det är ju också det här att om jag går ut, det ligger en pinne på bordet här framför mig till exempel, så går jag ut en dag så har jag tänkt att nu ska jag röja en massa saker, jag ska städa lite i min trädgård. Så går jag ut och så tittar jag och så blir jag liksom svimfärdig för det är så mycket att städa precis överallt. Men om jag istället har tänkt att idag plockar jag i ordning alla pinnar. Det är vad jag ska ägna mig åt. Det tar 14,5 minuter. 14 minuter 30 sekunder. Så samlar jag ihop alla pinnar som ligger och skräpar någonstans. Ett rimligt mål. Ja, så är jag klar med det och då kan jag känna mig så jäkla nöjd. Och mitt mål för dagen är att så ärtskott. Det tar så få minuter. Då kan jag känna mig nöjd med det. Istället för att gå ut eller göra någonting inne som man påbörjar som man aldrig blir klar och tänker att fan vad jag är dålig på att odla eller jag blir aldrig klar, det ser alltid ut sådär. Så den biten liksom med att tänka i de här lite mindre enheterna gör att jag ofta upplever mig själv som att vara mycket gladare odlare. Och det tycker jag att alla förtjänar. Faktiskt. Och som ni ser nu så har jag praktiserat saker på annat håll den senaste tiden. Jag har inte varit ute i min stora köksträdgård här. Annat än att jag har grävt ner bokashi-kompost i pallkragar. Jag har satt lite vitlök, liksom små begränsade saker. Däremot har jag rensat i mitt tunnelväxthus. Också ganska korta insatser men som leder framåt till någonting väldigt stort och fint. Nämligen att jag ska kunna skörda väldigt tidigt nästa vår. Om vi ska sammanfatta det här på något enkelt och bra sätt, hur blir det då? Jo, men istället för att tänka när du står inför alla dina utmaningar i trädgården, det är förodlingar, man ska sköta sin odling eller man kanske till och med ska anlägga en ny odling. Hur ska man göra, hur ska man tänka för att inte drunkna i jobb? Dela upp jobbet, se det som små arbetsinsatser som görs under en längre tid. Gör något litet för din trädgård varje dag.
tänk till exempel att du har en kvart om dagen. Vad fyller du den med för användbara, bra saker som leder framåt? Istället för att tänka att nu ska jag göra liksom allt det här. Nu ska hela den här ytan bli färdig. Dela upp, dela upp, dela upp. Små saker, mata på, en liten grej om dagen. Inte titta för vitt och brett. Och det här skriver jag faktiskt om i nya boken också. Att inte titta liksom på det stora hela, utan istället bara kika på det som är precis framför fötterna som man har tänkt att det här ska jag göra idag. Och när man kopplar på det tänket, då kan man också göra någonting för sin odling varenda dag året runt. Och det tycker jag är jättehäftigt. För då blir jag mycket gladare också när jag får vara ute och göra någonting i min odling. Du får hemskt gärna kommentera det här i kommentarsfältet. Säga någonting om vad du tycker. Hur tycker du att det här resonemanget låter? Låter det som att det makes sense på något sätt? Många gånger så är de här sakerna svåra att prata om därför att när jag skriver en bok eller jag skriver ett blogginlägg eller jag gör en delning på Instagram så är ju det ofta utifrån jag har beskurit blåbärsbuskarna, så här gör man det. Jag har anlagt en kompost, så här gör man det. Så här skördar man grönkål, så här gör man när man sår någonting och så vidare. Och så vidare. Så alla de här sakerna som är lite mer periferera och fluffar runt, liksom, de är lite svårare att sätta ord på. Men jag vill verkligen skicka med det att mycket av odlandet sitter inte i händerna som ett hantverk utan mycket av odlandet sitter här uppe och handlar om att göra en bra struktur och att mentalt klara av alla de saker som vi står inför när vi odlar. Jätteviktigt. Och viktigt att tänka på att man inte bara liksom ramlar på och så oj det råkade bli så här utan att man har en genomtänkt struktur, en plan för sitt odlande, vad man vill, hur man har lust att må när man är ute och odlar och hur man kommer dit. Det här var som en liten livepodd kan man säga, en podd i bild. Och som sagt, det vore jätteroligt att höra era tankar kring detta. Och om du vill ha mer av Sara i det här formatet och tänker att ja, men vad mysigt att hänga lite, så kom ihåg att i medlemsgruppen så gör jag livesändningar nu och då som delar en hel del tankar om odlandet ur ett annat perspektiv. Och där ni får följa med i min trädgård på lite andra villkor än i vanliga videor och inlägg i sociala medier. Medlemskapet läser ni mer om på www.sarabackmo.se och på den adressen finns också webbutiken där ni kan handla Skillnadens växter, där du kan göra ett förköp av min nya bok. Det vill jag ju att alla ska göra såklart. Där finns också en himla massa förslag på gåvor nu invid jul eller till födelsedagar och annat som är från webbutiken och så. Så att handla gärna någonting. Och så ses vi nästa vecka igen och då får vi se om jag inte har kavlat upp ärmarna eller ner kanske och gör någonting i min odling. En sån där liten arbetsinsats som leder framåt. Får vi se vad det kan tänkas bli. Lycka till med dina förehavanden i december. Vi ses snart. Hälsar Sara Bäckmo. Hej då!